Ja, tjena! Solen håller på att gå ner och jag lämnar nu Attentell för sista gången. Det är så att det har gått exakt 3 veckor sedan jag började på Attentell. Och nu har resan där tagit slut. Om vi ska vara ärliga så sålde jag bara 5 abonnemang och en tidning på kanal på Bonnier. Och det är nog inte exakt där de förväntar sig, va? Men de har varit trevliga nog och låtit mig arbeta kvar där i 3 veckor utan att få någonting i gengäld. Men som sagt, jag har fått en block, en penna och såklart ett spanskt arbetstillstånd. Och det, mina vänner, det är ganska bra att ha om man nu är i Spanien. Och jag är ju i Marbella såklart. Och nu fortsätter resan mot ett nytt arbete. Kanske ska till Sverige, vem vet. Jag har en månad kvar här i Spanien innan jag ska flyga hem. Vad som händer på den månaden, det får ni se allt. Men vi gör så här att vi fortsätter imorgon, dagen efter. Det brukar vara så att dagen efter en bakfylla är inte så kul. Dagen efter jobbet, vem vet, då kan det hända grejer. För då är jag faktiskt fri för första gången här. Hallå och god morgon på er. Eller buenos dias som vi säger här i Spanien. Vad som hände igår, ja, vart jag slutade på Attentell för alltid. Och nu är jag då arbetslös kallas det. Efter skolan så har man lov. Men efter att jag har fått ett första jobb så säger jag att man är arbetslös. Jag skickade iväg några ansökningar nu. Jag är fast i den här lägenheten i 2 månader. Så 1 månad kvar ungefär. Men idag, som sagt, jag är ledig. Och, eller arbetslös som man kan säga. Och jag tänkte så här. Det finns Marbella är typ som en liten stad som ligger på en bergssluttning ungefär. Och idag tänkte jag försöka ta mig upp för det här berget. Eller i alla fall hitta en väg dit upp. Och jag vet inte ens om jag kommer att lyckas. Men jag ska försöka, för jag har ju hela dagen på mig nu. I och med att jag inte har någon tid, jag måste passa eller gå och lägga mig någon viss tid. Så jag har ju hela dagen för mig. Och ja, som vanligt så är det en klarblå himmel. Och nu hör ni, nu bär det uppåt. Om man ska bestiga ett berg eller försöka en varm och solig dag, då gäller att man har en väska med sig med vattenflaskor. För vatten, det är A och O när det gäller att vistas ute under den varmaste tiden. Nu kör vi. Ja, kära tittare. Nu är det så att vi har tagit så över motorvägen. Den går i höjd med den där granliknande trädet. Det är ingen riktig gran eller tall, men det är någon kusin till dem vi har uppe i Skandinavien. Något annat intressant jag hittade här. Flixbuss. Visste inte att de fanns här nere. Om det är så att du vill åka någonstans, du har ingen bil, du har inte råd med taxi, ta en Flixbuss. Ta lite längre tid, men det är väldigt billigt pris för långa sträckor alltså. Det blir lite reklam för dem, men jag har åkt med dem en gång. Ja, det går ganska bra, ganska fort faktiskt. Men som sagt, nu har vi kommit till det riktiga Spanien kan man nästan säga. I alla fall det jag tror. Skulle också kunna vara så att det är någon stor hotellmiljö här. Eftersom att det är ett stort hotell som byggs där uppe. Så ni ser det. Ser ovanför det här lilla huset som jag har här. Lyskronan där. På berget. Alltså, ja. Varför inte? Det är en fin utsikt. Men kanske lite väl långt från havet. Som vi har där borta någonstans. Det är lite svårt att skilja på himmel och hav här i Spanien. Som att det är så himla ljust och icke-molnigt hela tiden. Men vad jag ser just nu det är att vi har någon slags idrottsanläggning nedanför oss. Och det är någon basketplan av slag. 2 stycken basketplaner. Kanske någon innebandyplan också. Jag vet inte faktiskt. Men jag försöker ta mig ner till det här området. Alltså målet är ju att gå upp till de där husen som ni ser på kullen. Här borta. Jag vill ju egentligen upp i bergen. Och varför jag vill det? Jo, det har jag faktiskt ingen aning om. Men jag vill bara upp och se hur utsikten är liksom. Lite mer äventyrlig. Tänkte jag skulle göra någon video där uppe på bergen. Men först så måste man hitta en väg upp. Så därför kör vi lite vad heter det? Rekognus. Ja, ni vet det där. Man scoutar området innan och ser var man kan vara och så. Det ska jag göra idag. Nu när jag ändå har tid liksom. Väskan är full med 2 vattenflaskor.
Det här kommer bli en varm dag alltså. Solen den ligger väl mitt på himlen just nu. Och ja, jag tänker, varför ska vi stå här och snacka liksom? Vi försöker hitta den snabbaste vägen upp. Okej, det här är inte den snabbaste, men det är den vackraste vägen upp kommer det bli. Inte så snyggt med det här, lite skrot. Det här är något som skulle kunna bli något hus tror jag. Eller något som har varit på väg att bli ett hus i alla fall. Ja, men vi går igenom staden och där kanske ni kan få se lite snygga bilder. Det här gräver de och bygger ut. Men det händer alltid någonting här i Spanien. Och där har ni berget också. Ett jädra stort berg. Det ska jag upp för någon gång. Kanske inte idag, men... Du, jag trodde inte att det var så här stort när jag var där nere. Vid kustnivån, och havsnivån. I huset va. Men det är större än vad man tror. Det är inga träd som växer där uppe. Ja, men målet kanske är idag att komma till trädgränsen i alla fall. Det är inte något. Alltså, en sak man märker när man går omkring här i Spanien. Ja, förutom att det är väldigt aggressiva hundar överallt som vaktar sina revir och så är det också att det är väldigt färgglatt i Spanien. Alltså allting är ju i princip färglagt med en krita. Ta muren här, det är inte vit utan det är någon slags gulaktig vit. Tar vi gatan, ja, då har vi lite vitt och lite rött. Och ibland är det blåa gator också. Och murarna, ja, på murarna så växer det ju gröna växter med lite blommor i olika färger. Och husen, ja, de är ju inte heller helt vita eller röda som det är i Sverige. Utan det är ju lite mer färg här. Ganska mycket mer färg överallt. Fortsätter vi hitåt. Måste upp på trottoaren innan bilen kommer så vi inte blir påkörda. För det är en sak som är här. Gatan, säker mark. Vägen, livsfarlig. Ja, men det är så faktiskt. Det är mycket aggressiv körning och aggressiva hundar överallt som sagt. Ja. Det är tur att folk inte skäller på mig i alla fall. Ja, men det är ju så att det är inte lika bra polissäkerhet, så många har ju skaffat sig just stängsel, privata vakter och privata företag som ska sätta upp kameror och skydda dem från inbrottstjuvar och så. Det är för att polisen inte räcker till helt enkelt. Men trots all den här säkerheten så är ju folket väldigt trevliga här i Spanien. Det måste jag säga. Borgania. Alltså gata Borgania. Jag antar att det är den här fina gatan med alla dess hus och galna hundar. Men vi nöjer oss inte här. Vi gör ju faktiskt inte. Vi ska vidare. Som ni ser där borta så är ju bergstoppen på den brandaste delen av bergskedjan eller berget. Jag är ingen bergexpert, men det känns som att det är flera olika toppar och det där är en av topparna. Och jag tror att det där är den brantaste utav alla topparna. Vi har gått, jag vet inte ens var vi startar. Men du, vet du vad? Man ser ju havet härifrån. Långt, långt där borta så är havet. Om ni ser det. Jag ser det i alla fall. Det är en liten nyansskillnad från himlen, men det är ganska likt alltså. Det är ganska likt. Men vi ska i alla fall fortsätta uppåt mot, ja, den riktiga bergstoppen. Där vi inte kan gå på de här fina gatorna mer, utan där vi går på berget istället. Men du vet, det går inte fort här längre. Vi tar ett steg i taget. Mer orkar man inte. Det är inte ens bilen orkar starta när det kommer en galen hund där.
Man vet aldrig var de där hundarna har varit. Men den är väl i sitt revir och jagar bort mig här. Men det är en sån sak jag har lärt mig, att lita aldrig på hundarna. Inte ens när de är så här små. För du vet inte om det är en galen hund, om den har rabies eller vad som helst. Och nu vet jag inte ens vart vi går längre. Det ser ut som att vi är på någon slags mindre väg. Det ser man med tanke på alla sopor som de slänger. Det är de ganska dåliga på Spanien, och källsortera och sånt där. Eller att ta hand om sina soporna på gatorna. Nu ser här Festis, papper, läsk. Och här inne då? Jo, här är ju där hotellet som kommer bli. Men det är en helt annan berättelse som jag inte ska berätta. Att det är en mur här på båda sidorna har jag ingen aning om. Men vad jag kan tro är att det är så att det bor fortfarande folk längre upp på den här vägen. Det var precis en motorcykel som åkte ner för, men före såklart. Jag förstår att de använder fordon här. Jädra vad jobbigt det är att gå i uppförsbacken. Om de nu bor där uppe kommer de ju behöva mat och så. Jag tror inte att de är sugna på att gå upp och ner varje dag. Eller ett antal gånger i veckan. Eller om de nu skulle köpa storhandla någon gång. Det vet ju inte jag. Jag kan ju liksom bara berätta vad det är jag ser här. Och jag ser en himla snygg mur. Där folk har verkligen sett till så stenarna ska passa så gott det går. Och verkligen lite gips och betong där. Men annars, väldigt snygg. Jag antar att det är något hus på andra sidan kullen. För det är ingen naturlig kulle direkt. Och sen så såg jag ett par små rör i muren. Här har vi ett. Här har vi ett rör här. Och det är ju sådana finns det överallt i alla murar. I Marbella och Spanien. Och det är ju för att avloppsvatten och sånt bara ska rinna ut ur huset. Framförallt i städerna på övre, andra, tredje, fjärde våningen och sådana här har de massa rör. Vattnet ska rinna ut från tvättmaskinen eller något sånt där. Det är inte så fräscht för oss som går på gatan, men det är deras sätt att bygga. Och nu när vi har kommit upp förbi den här muren så ser ni, både jag och ni, att det är inget hus där bakom. Men det ser ut som att det har varit någonting, någon byggnad kanske. Eller som muren bara gått sönder med hjälp av människan. Och sen har trädet fått växa vilt. Kanske var någon försvarsmur av något slag någon gång i tiden. När det var inbördeskrig här i Spanien. Eller kanske när det var krig mellan de kristna och muslimerna. Det är så att kristendom och islam har ju båda styrt Spanien i varsin tidsepok då. Om man nu så här kommer en bil. Jag drabbar den här så fort. Hoppas han inte kör på mig. Ni ser det här fina gräset va? Jättefint och lent. Här kommer bilen va? Ja. Jag förstår vad han tar bilen. Det går liksom lite fortare än vad jag orkar gå just nu. Självklart skulle jag kunna springa. Men då skulle jag inte orka hela vägen upp till toppen. Det kan jag aldrig ana vad som hände när jag där kom upp. Det visade sig att det var himla många hus här. Det var ett hus där uppe med mopeden. Huset som jag visade förut. Och så har vi ett hus bakom oss här. Med någon barnfamilj. Och nedanför gången så är det också ett hus. Alltså, det är himla många hus här. Det kan vara någon slags ytterligare del av Beja. Jag trodde bara det skulle vara ett hus typ. Ett stort hus kanske. Men det visade sig vara en liten bergsby.
utav Marbella då. Ja, jag befinner mig nu på en soptipp. Antagligen så är det till husen där, som kanske är de hus som har den högsta trottoaren i hela Marbella. 3 hus delar på en trottoar. Och den är inte trasig, den är inte ful, inte nedsmutsad eller någonting. Den är fin. Orange. Kan eventuellt vara soptippen för de som bor här bakom. Men nu är det nog bäst att jag går. Det är nämligen så att jag måste dels ta mig ner härifrån. Och sen så ska jag också hitta en annan väg. Så jag kan ta och klättra upp på det här berget någon gång. För där gick det inte. Inte den här gången. Men vi fortsätter. Någon gång ska jag hitta vägen upp. Och jag har ju faktiskt en hel månad på mig innan det är dags att flyga hem. Och som sagt, jag har skickat ut lite annonser till höger och vänster till olika jobb här i Marbella och Malaga. Så jag väntar bara på att de ska svara. Och tills de svarar, ja, då har jag fritid att kunna sola, kunna upptäcka Marbella och framförallt hitta en väg upp till det här toppet på berget. Jag vet att om jag kommer upp där, då har jag en så sjukt snygg utsikt för Marbella. Och det är något jag verkligen skulle vilja ha och få se och uppleva. Aldrig varit i Spanien, aldrig varit i Marbella. Att få det på film alltså. Så ni också kan se det. Det skulle ju vara kanon. Ja, nu känner jag verkligen hur värmen tar. Och kameran börjar bli överhettad, så jag säger adios för den här gången. Så sticker jag hem nu. Hasta mañana kanske. Så här alltså, jag kan ju inte släppa saker. Det är ju bara så. Vi är nu tillbaka här där gubbarna såg som hade en släpkärra. Hotellet har vi där borta. Vi kom bakom huset, över det huset på någon höjd var vi på. Vi gick ner därifrån nu. Vi kom därifrån. Det jag såg när jag var där uppe var att om vi går hitåt så ser vi en liten lång metallvägg eller metallmur. Och längs muren så går det en liten stig eller väg av något slag. Det finns ett hus där uppe, men stigen den fortsätter längre bort än muren, eller än huset. Så jag tänker följa stigen eller vägen längs den här metallmuren som är då det inhägnade området för hotellet. Vi har nu tagit oss runt kröken och vad hittar vi väl här? Jo, här hittar vi då en karta över berget. Sierra Blanca står det där på kartan, men vad kan det heta då? Lite små stenar där man får undvika. Linda Vista. Ja, men det är ju någon slags karta här för hur man ska ta sig upp på berget, va? Och så distans är 2,5 kilometer. Ja. Ja, men jag får försöka kolla lite på det här. Och så får jag kolla kartan också på telefon. Så att det stämmer överens lite. Se hur det ser ut alltså. Ja, men låt mig kolla på det här så ska jag återkomma. Så jag kan gå upp för berget idag faktiskt. Jag vet inte.